Hallå, det är med Sweet66 här och tillbaka med en ny episod här. Det är episod 3 på Schleichkuppel, Chiefs in Times. Jag köpte precis de här tre grejerna och det är fallskärm och någon konstant attack till Murray och sömnammunition till Bentley. Så, ska vi se, vi kan kolla in my cooper. This is my, det är typ, jag ska inte säga vad det är. det är så himla dåligt när jag hade redan spelat det. Här är vår ride, you know. It's pretty awesome. Yeah. Sen har vi vårt lilla pingisbord här, va? Och här har vi våra spelkonsoler som är tyvärr trasig för tillfället. Ja, här, här var ingenting. Och här sitter vi och låter oss. Ja, då tar vi Schleier och går ut i jorden, eller vad det är. Ska vi se vad som finns där ute. Ja. Och jag ska försöka hålla episoden på 10 minuter och 15. Ja, det har jag sagt tidigare, vet jag. Ja då. Och där ser vi att det är 13% av maskerna jag fått. Två stycken i första episoden och andra fick jag. Ja, i alla fall. 2% på trophies, jag får 2 trophies och det finns alltså 100 trophies tror jag. Jag vet inte om det är 1% för varje, men jag får 2 brons trophies i alla fall. Och det här spelet, det gillar att ladda. Sådär ja. Håll in L2 va? Nu läste inte jag, men L2. Nej, det är inget. Ah, ja. Okej, nu ska vi bara hitta vårt uppdrag. Där är det. Så hoppar jag här. Så. Ska vi se. Vänta. Just det, flaska jag. Man ska ta 30. Fotodags. Vi ska ta foton. Jag har några idéer, men du vet hur det funkar. Du måste spana lite åt mig. Kamerajobb. Jag behöver bilder av fängelseingången och samurajrustningarna de stora vakterna har på sig. Du borde också ta bilder av Rio Ichis restaurang. Vi behöver dem senare. Kapit? Okej, jag fattar. Men kan du hålla oss till svenska? Sayonara, Cooper-san. Svenska, och Bentley är det smartaste alltså. Ska jag ta kort på den? Jävlar, ja. Det var inte lättast det. Vilken fin selfie. Vart ska jag ta kort på den? Där. Just det, jag köpte ju fan här. Det lönar sig att vara noga på banor och tjäna guld alltså. Jag köpte fan 3 grejer, det har jag inte gjort någon gång. Liksom, jag har spelat om det 2 gånger. Och kanske man är lite nördig, men som sagt, det här är ju bästa spelet och jag måste man spela några gånger. Ja då. Ska vi ta kort på den? Okej. Nej, vi ska ta kort. Fan, kontrollen är helt jävla fuckad. Kejserligt fängelse. Ett jobbigt ord, kejserligt. Och nu då? Dit bort. Hur ska jag förklara det här för Carmelita? Tidsresor! Ofta är det inte så. Vad fan är det? Kabokismasken. Dit jag skulle vilja. Flaska så här på linan gå här, vet du. Gött med sånt, vet du. Jag ska ta kort på en till jävla port. Så är de här jävla perfekta där till. Vad är det sista kortet? Drakportarna. Med 5 kort. 20 nummer vill vi ha som finns här. Tack.
Nästa gång jag ser de här pilarna som ser det kommer komma till nytta sen. Senare i gamet liksom. Som ni vet alltså. Perfekt. Och det var sushis huset. Sushi. Jag gillar inte sushi. Eller jag har inte smakat. Jag ska inte säga att jag inte gillar det för jag har inte smakat på det. Och här är sån här skatt man kan ta med sig och springa åt helvete till gömstället och få pengar. Snabbt sätt att få pengar. Vart ska vi? Där detta. En till flaska. Men nu ska jag fokusera på hur ofta jag inte så. Ska jag fokusera på uppdraget där va? Oh. Nu vill jag inte att mamma eller pappa ska komma in va? Mamma, det är maten. Okej, jag tror jag tog lite från fel håll. Ja, där är han ju. Vad fan heter han? Chefo eller Sergefo eller... El Chefe var det. El Chefe. Jo, Chefe. Chefe, Chefe. Ska jag ta kort på han? Nej. Så får en bra vinkel på skiten. Gör det. Fisk kommer inte med. Jag är död. Jag känner igen honom. Efterlyst. Nej, gör det då. Han är en hänsynslös krigsherre. Ansvarig för störtandet av flera små länder. Så vad är det här för soppa, Bente? Små länder. Men det är inte vad de stora länderna. Min misstanke stämde. Vi är inte de enda med en tidsmaskin. Det var tråkigt färdigt. Ja, det var tack för den här episoden och hej då, vi ses nästa video. Det var... Och så ska det ladda, alltså mer än hela spelet är att ladda liksom. Och där har jag fått 2% av flaskorna. Tänka sig. Du kan spela om alla jobb via bilens omspelsdator. Vill du gå till omspelsmenyn? Ja, du kan kolla det. Här är vår Ryder. Fotodags. Ja, man kan spela om jobb. Liksom. Ja, här. Ta kort på åtbett. Liksom. Det var det vi gjorde. Men det var stor mer på sidan. Okej, jag fattar nog ingenting om vad det står där. Tidsresa. Är det våra tidsresor liksom? Där är vi nu. Ingers bock där. Så bara, dun, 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 dun. Ja, det är några stycken. Jo, här är Battle. Och så sitter Battle här borta igen. Ska se om vi kan köpa något nytt. Ja då. Köp alltid Schleifers fan om en unnas. Bakåt. Back to reality. Ja, då slår jag igen då. Han har många uppdrag heter det. Inte äventyr. Vi är på ett äventyr nu. Jag med. Eller vi. På den här förbaskade serien som kommer ta flera år. Alltså jag lovar det kommer inte säkert bli typ 50 episoder någonting. Nej, mer. 100 kanske. Fan, jag får nog göra lite längre videos ändå. Vi får se. Annars kommer jag inte rytta. Jävla hög. Eller var det... Struts. Nej. Trana. Trana är ju nog. Ni som inte vet vad trana är. Jag tänker inte säga det. Oh, jävla högt jag kom. Fallskärmen är ett måste att ha här. Nej, det här stället är tätare än nu. Ja, tätare än något. Tätare än, you know. Det vet du vad det är.
kvarlagt och det finns ingen väg in utom huvudingången. Vi har nog bara ett alternativ. Dörrklockan? Mycket lundigt. Nej, vi behöver en förklädnad. Skaffa dig en rustning från vakterna. Så gör vi. Uppfattat. Kalla mig Samurai Sly. Samurai Sly. Yeah, you know. Alla videos kommer inte bli exakt 15. Eller liksom, man måste ju färdigt uppdragen och vidare. Bertrand. Jag ska snatta lite guld från dig där. Är det lugnt alla? Klockan. Samurai-utrustning. Antar att det är hjälmen. Var ska du nu då? Alltså det. De är fan, jag har ingen bra syn. Nej, jag kan inte ta dem. Nej, kom igen, jävlar. Ingen här. Var ska jag nu? Var ska jag? Flaska. Nej. Vart ska man då? Åh, vi ska in här. Det är en sån jävla. Vi kan ta den här på börja springa för. Vad gör jag nu då? Herregud. Lägg av. Åh, det är vi inte alls. Och så var det. Jag är kump på det alltså. Nu väntar jag. Bara benkläderna passar. Första gången jag failar på ett uppdrag typ. Jag har aldrig gjort det. Den är jag spelar själv heller. Jag var typ på tak. Springa ner. Springa på marken. Få bra motion, du vet. Du vet. Nu ska vi inte göra samma misstag då. Nu ska jag skälla den lilla packet här inom. Samurai utrustning. Nice, där är liksom hela rustningen completed. Ja, fan kan du byta den där. Ja. Just det, nu ska vi sådär. Håll. Jag kan ju bara slicea dem över till sushi. Men, ja. Lite kort för att vara vakt, kanske. Du är lite för kort för att vara befälhavare. Eller hur? Vem är du? Jag är major Mugshot. Major Mugshot.
Ska du ladda? Det är självklart att det ska ladda hela jävla tiden, va? Nej, den här videon blir nog lite längre än vad jag trodde. Men det får bli så. Ja, det får fan bli så. Kämpar den du? Fan, jag tror jag har rustningen. Fan, kan han bara... Gud. Alltså, hur kan jag fan ens byta om så snabbt? Liksom bara... Jag vill också kunna... Mycket bra. Du måste ta dig till Drakbron för att nå den här buren. Skynda på. Okej, jag är där snart, så... Skynda på. Tre slime-masker pojka och flickor. Fast jag tror inte det är några flickor som får leva med henne. De vill ha annat. Nej, jag vet inte. Nu ska jag krypa här nu. Sådär, ja. Undrar om Ryuichi någonsin stötte ihop med klockverk. Det här. Bara slå till den på fotsängen. Vad är det för? Varför är det? Ett hål där mitt i bordet. Och här. Här borde man se. Vad är det? Nej. Enough! Så jävla kortigt. Okej, jag tror det.
Där borde du sågat av svansen på honom. Ja, kom igen nu. Jag kunde fan ha hoppat över det här. Kom igen, så. Det var väldigt jobbigt pass, vet du. Trött är det också. Varför springer jag för? Jag är helt jävla dummare. Okej, nu går vi. Bra. Jag tog ju upp den precis. Jag hade fast i det. Oj, hur fan så tänkte jag nu då? Inte hoppa med den här. Kom igen då. Idag. Jag tänker ta lite mer. Tack. Så var det. Jag måste skynda mig. Jag kan inte svika den här snubben. Ja, är han. Fyra stycken gubbs. Men jag får ändra den här... mitt ben! Jag får avsluta den här episoden här tyvärr. Men vi fortsätter här nästa episod. Men ni får ha det så bra i era liv och hur ni har det. Och tänk på vad ni håller på med så ni inte håller på med fel grejer. Inga droger eller någonting liknande. Och så. Och ta hand om er. Det var allt från mig. Så syns vi i nästa video. Hej då!